Kollektor har under 3 år i rad stått som titelsponsor för tennistävlingen Swedish Open i Båstad. 2012 var Kollektor stolt huvudsponsor. Under en hel vecka fick över 25 000 åskådare njuta av tennis i världsklass. Båstad är Skandinaviens tennismäcka med en av Europas vackraste tennisanläggningar med närhet till egen strand och ett vackert hamnområde. Tävlingen är mycket populär bland publik och väldigt omtyckt av spelarna. Kollektor har lyckats göra evenemanget till årets höjdpunkt inom svensk damtennis. Kollektor har bjudit på en fantastisk tennis, intressanta och spännande seminarier, mingel och festligheter. Ellen Algurin som sponsras av Kollektor signerade racket och bollar i Kollektors monter precis i anslutning till centercourten. Under veckan så bjöds det på förstklassig underhållning för både stora och små. Erik Sade, Göteborgs symfoniker och Mamma Mia var några av veckans höjdpunkter. På onsdagen anordnade Kollektor ett enastående seminarium tillsammans med veckans affärer där flera av näringslivets toppar intervjuades och gav sin syn på ekonomi och andra spännande ämnen. Ämnet var 500 miljarder i botten, ett seminarium om näringslivets syn på jämställdhet och mångfald och deras förmåga eller oförmåga att hantera dessa frågor. På plats fanns också Sveriges jämställdhetsminister Nyamko Sabuni tillsammans med integrationsministern Erik Ullenhag. Med utgångspunkt från veckans affärers upprop 30%-klubben diskuterade panelen varför jämställdhet i svensk näringsliv är en betydligt större fråga än kvotering i bolagsstyrelser. Två uppskattade inslag under veckan var symfonikernas kvällskonsert Ravello Night samt det mycket uppskattade musikframträdandet Mamma Mia som bjöd på många välkända låtar. Kollektors inbjudna gäster fick också förmånen att lära sig grunderna i olika dansstilar av Let's Dance-gänget med ledning av Ann Wilson. Och under kvällens grillbuffé på Peppes Bodega fick gästerna möjlighet att visa vad de lärt sig. Swedish Opens titelförsvarare Polona Herzog från Slovenien tog hem finalen mot halvsvenska Matilde Johansson. Svenska Johanna Larsson gick till semifinal där hon tyvärr förlorade. Och efter fint spel tog sig Sofia Arvidsson till kvartsfinal. Kollektorsponsrade Ellen Algurin kunde tyvärr inte delta på grund av skada, men hon var självklart på plats för att se sina konkurrenter och för att representera Kollektor. Veckan avslutades med Kollektor Red Carpet Party där både näringsliv och tenniselit möttes för mingel, fest och underhållning till långt in på natten av bland annat Augustifamiljen. Kollektor fortsätter sponsra svensk tennis och följer med spänning den svenska damtennisens fortsatta framgångar.